Robin Landberg, en intensiv match här i Nyhemshallen som slutar med seger 5-4. Hur är känslan efter matchen? Ja, den är ju extremt skön. Det är något vi har krigat för. Vi har hela matchen, vi börjar jättebra och sen går det åt skogen. Rent och sagt, 3 raka mål där bak. Och vi kommer tillbaka starkt. Jag tror att vi snackar mycket om att ha tålamod, och det hade vi över hela plan. Både när vi hade boll och när vi inte hade boll. Jag tror att det var det som gav utdelning, att vi kunde kontra in ett par. Ja, vad sades i andra periodpausen, eller första periodpausen till andra perioden egentligen? Vi pratar mycket om att ha kul. Istället för att ta det så allvarligt, och de är så jäkla bra, och hela den här biten med att de ligger högt upp i serien och är bra hemma. Och så vi sa det till varandra, nu går vi ut och har kul och kämpar och sliter som fan för varandra, och det gav bra utdelning. Är det några individuella prestationer som du vill lyfta fram idag? Jag tycker Stenberg, keepern, är extremt bra idag. Han hade något skott kanske i första perioden som han kanske skulle ha tagit, men utöver det så han spikar igen och är verkligen skitduktig nu när Åhman inte kunde vara med. Vi gör som så att vi tackar Robin Landberg för den moralsegen och önskar er välkomna till Solnahallen på tisdag där Gävle tas emot. Tack så mycket. Yes, tack.